Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen och idag då ska vi kolla vad ska jag rösta på. Det är ju val i år, det är 2018 och jag tänker lite så här, jag vet inte vad jag ska rösta på. Första gången jag fick rösta, det var till EMU-valet. Jag tror jag röstade ja där. Jag kommer inte riktigt ihåg om jag röstade nej. Jag vet inte, det är så jävla länge sedan. Men sen dess har det blivit ett antal riksdagsval och det är där vi har i år. Där vi röstar till riksdag, kommun och landsting. Det är så, vi har valhemlighet i Sverige så att man behöver inte berätta vem man röstar på. Det som också gäller nere i kommentarerna nu, det är att man inte egentligen ger några partisympatier. Ni får jättegärna ge er egna åsikter i vissa sakfrågor, men se massa partisympatier som bara säger det här partiet 2018 eller liknande, det försvinner ganska snabbt. Det här testet är från SVT. Det finns självklart andra test och jag har gjort en del sådana här test redan så jag vet ungefär vart jag ligger. De större tidningarna har även test här. Och det är också ett test bara för de nuvarande riksdagspartierna. Men det ger ändå en fingervisning vart man ligger politiskt ungefär. Så, nu ska jag ta och se vad ska jag rösta på i valet 2018. Det jag tänkte kolla på, det är då riksdagsvalet. Och då har jag tre val. Och det är riksdagskompassen, kommunkompassen eller landstingskompassen. Så vi tar egentligen då bara riksdagskompassen helt enkelt. En förmögenhetsskatt ska återinföras. Vad tycker jag om det? Jag ska försöka motivera varenda svar jag har. Jag tycker inte att en extra skatt på att man har pengar är rätt. Vi skattar ju väldigt mycket redan på de pengarna vi faktiskt tjänar in. Jag som egen företagare, jag betalar ju då en kommunalskatt. Nu tjänar jag inte tillräckligt mycket för att betala statlig skatt. Men jag betalar också arbetsgivaravgift. Den statliga skatten för Örebro är typ 32%. Och sen så betalar jag en arbetsgivaravgift på 31%. Så att större delen av pengarna jag tjänar går ju till staten och kommunen. Självklart så är det så att arbetsgivaravgiften till exempel går till min pension. Men att om jag har mycket pengar ska jag betala extra skatt bara för att jag har pengar i aktier eller bankkonto. Jag tror det är så förmögenhetsskatt är. Och jag kommer vara tydlig med när jag inte är helt säker. Jag tycker det är ganska dåligt förslag. Man ska inte straffbeskattas bara för att man har mycket pengar på kontot. RUT-avdraget ska utökas kraftigt. RUT är ju då alltså hemnära tjänster. Till exempel så här, har du städhjälp hemma och så vidare så får det företaget dra av skatt på det egentligen. Jag tycker det är en ganska bra grej att ett företag som kanske är då lite mindre framförallt får dra av pengar när de och kan få mer jobb. Vilket i min värld i alla fall ger mer skatteintäkter i det långa loppet. Därför tycker jag att ja, det är ganska bra. Det tycker jag att det ska utökas. Sen har vi då någonting som heter amorteringskrav på bostadslån. Amorteringskrav, det är egentligen att du blir tvingad att betala av på dina lån. Och i det här då fallet så är det bostadslån som det gäller. Jag tycker att det inte ska tas bort. Varför då? Jo, för att jag tycker att om man lånar pengar, då ska man också betala tillbaka dem. Och det är mer en personlig princip. Jag tycker det är ganska dåligt att det ska tas bort. Statens investeringsstöd till byggande av nya hyresrätter ska bort. Jag gör ett antagande nu att staten investerar pengar för att bygga nya hyresrätter. Och vi har ju bostadsbrist i Sverige. Ska det tas bort? Nej, det är ganska dåligt. Sverige ska vara mångkulturellt. Vad innebär det då? Jo, det är ju att vi har människor med olika kulturer här i Sverige. Ska det vara så? Jag tycker så. Jag menar, Sverige är byggt på olika kulturer. Under liksom 1600-talet så kom det holländare och tyskar och byggde upp mycket av Sverige. Är det dåligt att vara mångkulturellt? Ja och nej. Det beror på vilka delar av en kultur man tar med sig, självklart. Jag tycker det är ganska bra att vi har en mångkultur. Sverige ska ta emot färre flyktingar. Flyktingfrågan är ju en av de mest infekterade frågor i svensk politik idag. Det är en lite dumt utformad fråga tycker jag. Jag skulle vilja höra att Sverige ska ta emot färre invandrare. För att jag menar, de som invandrar till Sverige, det kan ju vara liksom professorer, det kan vara de som flyr från krig. Det är väldigt olika saker. Flyktingar är ju då generellt de som flyr från något till ett annat land. En utopi hade ju varit om vi hade kunnat ha öppna gränser där folk får flytta sig. Ditt jobb finns, ditt möjligheter finns. Men det ska också finnas ett system som är tillräckligt rustat för att kunna ta hand om de som kommer hit. Det är min åsikt. Ja, som sagt, helst öppna gränser så att alla kan komma hit. Eller åka någon annanstans så att alla länder hade öppna gränser. Det är ju en utopi. Det är inte realistiskt.
i dagsläget. Jag tar nog ganska dåligt förslag här. Varför då? Jo, för att vi har haft en flyktingkris under 2015. Där det kom väldigt mycket. Och det är inte anledningen till att jag tar ganska dåligt förslag. Nej, ganska bra förslag blir det då. Är ju då att systemet måste ta emot tillräckligt med människor för att kunna hantera alla människor. Både administrativt och välfärdsmässigt och så vidare. Få in folk i samhället. Och det tar tid. Och det kostar pengar. Och då gäller det liksom att ta in en lagom nivå, så att säga. En annan utopi är ju att varje EU-land kommer överens om att ja, men vi tar emot x procent av vår totala befolkning. Till exempel så här, vi säger 1%. Då kommer Tyskland, som är ett väldigt stort land, ta emot mycket fler än Sverige. Och Sverige tar emot 1%, säger vi då, av 10 miljoner. Medan Tyskland tar emot 1% av, vad är de, 100 miljoner. Vi säger att de 100 miljoner. Jag har inte siffror på det riktigt. Men då blir det mer utjämning i hela Europa, för att det här välståndet finns. Det hade varit det vettigaste. Men det är utopier, det är önskan och inte fakta. Men jag tar ganska bra förslag här då. Böneutrop i offentliga miljöer ska stoppas. Jag är ju ateist. Jag tror inte på Gud. Men för mig så tänker jag så här. Om man ska förbjuda böneutrop, då tycker jag ändå man ska förbjuda kyrkklockor. Det, jag menar, som jag bor idag så är det oftare jag hör kyrkklockor som stör än vad jag hör böneutrop. Så att jag tycker Sverige ska vara ett sekulärt samhälle. Det vill säga, religionen ska inte sätta för mycket avtryck på samhället. Så att jag är på att det ska förbjudas. Men man ska vara konsekvent och förbjuda publika yttringar av religion oavsett vilken religion det är. Så vi säger att det är ganska bra på den. Inträdesjobb med sänkt ingångslön ska införas för nyanlända. Vad innebär det då? Jo, kommer du till Sverige och inte har någon jobberfarenhet här, så ska du kunna få ett jobb som har lägre lön än för många andra. Men du får ett jobb att komma in i. Självklart ska den lönen vara mer än socialbidrag eller A-kassa, tycker jag. Men jag är på den här. Av den enkla anledningen att jag tror att har man ett jobb är det enklare att få ett jobb. Och har man erfarenhet är det definitivt enklare att få ett nytt jobb som ger ännu mer erfarenhet. Så det tycker jag är mycket bra. Könskvotering ska införas på minst 40% av vardera könet i börsbolagens styrelser. Jag vet ju att i ett börsbolag generellt så är det väldigt mycket män som sitter i styrelsen. Men samtidigt så tycker jag att det är upp till varje bolag att hantera vilka som sitter i styrelsen. Därför tycker jag att det är ett dåligt förslag. Självklart tycker jag att ultimata hade varit 50-50. Men jag tycker också att varje bolag, det är upp till dem att bestämma hur en styrelse ska se ut. Förhoppningsvis så går de inte efter kompisryggdunkande utan de går efter kompetens. Föräldraförsäkringen ska enligt lag delas lika. Vad innebär det då? Jag tolkar det som att pappa och mammadagar, alltså föräldraledighet, delas lika. Enligt lag, nej. Jag tycker att varje familj, oavsett om det är två mammor, två pappor, en mamma, en pappa, får själva bestämma hur deras ledighet ska se ut. Det kan vara så att mamman tjänar bättre än pappan. Och då kan det vara en ekonomisk fördel att pappan tar ut mycket mer dagar än mamman. Eller tvärtom. Och jag tycker att det är upp till varje familj att bestämma. Det kan vara så att de struntar i pengarna och säger bara, ja, men jag vill vara med min unge första tiden i 50% av tiden. Då tar den familjen det beslutet. Så jag tycker det är ett ganska dåligt förslag. Nej, jag tycker det är mycket dåligt förslag. Kulturen ska till större del finansieras av privata aktörer. Det vill säga att till exempel museer och liknande drivs privat. Det kommer då innebära till exempel att gå på Vasamuseet, om det blir privat, jag vet inte hur det ser ut idag, kostar pengar. Men då är det också så här lite mer utbud och efterfrågan. Vill folk gå på ballett, då kommer de betala för det. Så tänker jag. Idag är ju liksom bio, SF Bio är ju ett privat bolag. Folk vill gå på bio, då är de villiga att betala för. Därför tycker jag att, ja, det är ganska bra förslag att kulturen ska finansieras av privata aktörer och staten ska inte lägga skattepengar på det. Arbetsförmedlingen ska avskaffas. Jag har varit arbetslös i mitt, jag är ju 33 idag. Ett och ett halvt år tror jag totalt.
som vuxen då efter 18. Så det är väl en okej ratio ändå på vad blir det? Efter ett 3-15 år. Så jag var 1,5 år arbetslös. Hur har jag fått mina jobb då? Ja, det har jag fått själv. Det har jag ordnat själv. Arbetsförmedlingen skulle kunna ha en roll där de hjälper de som absolut behöver. Men, eller något typ av kontrollorgan att folk faktiskt söker jobb. Men på sättet det är uppbyggt idag, det gillar jag inte alls. Jag har gått, jag tror det är 3 eller 4 utbildningar där jag får lära mig skriva ett personligt brev för att söka jobb. Det känns bara så här, och det är så här, du måste gå dit för att få A-kassa. Och det är bara så här jättevärdelöst. Jag säger ganska bra förslag på det här, för att som det fungerar idag så fungerar inte Arbetsförmedlingen. Småföretag ska undantas helt turordningsreglerna vid uppsägningar. I Sverige så har vi så här att om du är anställd idag och sen så har vi din polare blev anställd igår. Då kommer du få sparken först om till exempel företaget måste sparka folk för ekonomiska problem. Jag tycker ju att man ska sparka dem faktiskt som saknar kompetens eller gör ett sämre jobb. Speciellt i småföretag där det är otroligt dyrt att anställa. Hade jag haft mindre skatt i mitt bolag, då hade jag kunnat anställa en redigerare till exempel. Vi säger så här att man är 10 anställda. Du har Bosse som är väldigt engagerad, kommer till jobbet, men han anställdes igår. Och sen så har du Lasse som kom för 10 år sedan, men han har tröttnat på sitt jobb och gör inte lika bra jobb. Då är det ändå Bosse som måste bli sparkad först, enligt nuvarande lag. Det skulle jag vilja ändra på. Så att det tycker jag är mycket bra förslag. Skatten på arbete ska sänkas. Jag har ju varit inne lite på det här nu. Och ja, det tycker jag verkligen. Alltså, om man räknar på hur mycket skatt vi betalar och vad vi får för det, så tycker jag det är väldigt skevt. Tänk dig så här, du tjänar 10 000 i månaden. På det då så betalar du 30% skatt, säger vi, för att förenkla. Då har du 7 000 kvar i plånboken. Men sen betalar också din arbetsgivare 31%, så betalar då, nu kan inte jag matte jättebra, men vi säger då 3 000 spänn. Så att egentligen har du 13 000 i månaden, men du får behålla 7 000. Sen då så ska du handla mat. All mat så betalar du skatt på 12%. Så köper du en Big Mac, vi säger att den kostar 100. Då är 12 kronor av det går till staten i form av moms. Så att jag tycker att skatt på arbete definitivt ska sänkas. Polisen ska prioritera att söka upp och avvisa asylsökande som fått avslag. Det är också så här, själva frågan tycker jag är dumt formulerad. Att de ska göra det, ja det är väl självklart. Har du inte tillåtelse att stanna i landet så ska du inte stanna i landet. Så enkelt är det. Men frågan är också formulerad så här att prioritera. Jag hade hellre sett att polisen prioriterade vardagsbrott eller våldsbrott och liknande sånt. Att det är prioriteringar ligger. Vi får väl säga ganska bra förslag då. Men prioritera, det blir så fel ord tycker jag. Avskaffa villkorlig frigivning så att dömda sitter strafftiden ut. Det är också en sån här moraliskt jobbig fråga. Jag tycker nog inte att man ska avskaffa villkorlig frigivning. För att villkorlig frigivning innebär ju egentligen att gör du ett brott så åker du in igen. Och då hoppas jag, nu vet inte hur det ser ut. Det ska vi ärliga med. Men säger du att du sitter ett år. Du sitter av de 10 månader, du har 2 månader kvar. Sen kommer du ut och gör ett brott. Då ska du, och säger att du får 6 månader. Då borde du sitta 8 månader eftersom du har fått liksom frigivningen där 2 månader innan. Så att det plussas på. Jag tycker även att gör du brott, att du ska kunna bunta ihop straff. Så att vi säger så här, du får ett grovt rån 10 år och sen så har du ett narkotikabrott på 2 år. Ja, då ska du få 12 år och inte bara dömas för det grövsta brott. Men att avskaffa, nej, ganska dåligt. Här är vi också en sån här polariserande fråga. Tiggeri ska förbjudas. Det är också så här, vad menas med tiggeri? Jag menar, jag sitter och streamar och i princip tigger pengar. Det är många youtubers som tigger pengar via Swish och liknande. Jag gör inte det. De flesta tänker säkert på de från, jag tror det är mest Rumänien, Bulgarien som sitter utanför butiker och liknande. Att förbjuda det. Nej, det ser jag inte liksom. Visst, en störande bild, eller vad man ska säga. Det är lite, man får lite dåligt samvete och så vidare. Men att förbjuda det, då måste man definiera väldigt tydligt, vad är tiggeri? Är det på offentlig plats? Gäller det även på internet? Gäller det även Röda Korset som tigger pengar till sin organisation? Gäller det till företaget som söker tigger pengar från någon som vill investera i bolag? Vad är tiggeri?
lite så. Jag tycker det är ganska dåligt förslag. Alltså det hade varit bättre om man sätter press på Rumänien, Bulgarien till exempel, att faktiskt behandla sina invånare på ett bättre sätt så att de kan leva där på drägliga pengar. Skatten på flygresor ska tas bort. Det tycker jag faktiskt inte. Flyget bidrar ju väldigt mycket till miljöförstöring. Att ta bort skatten känns inte... Alltså jag gillar inte skatter, det kanske ni har förstått. Men att ta bort den känns fel. Det hade varit bättre att premiera flygbolag och de som skapar flygplan att försöka hitta andra lösningar istället. Till exempel att använda något annat typ av bränsle som ger mindre utsläpp och liknande. Så att ganska dåligt. Jag tycker inte det ska tas bort. Förbjud nyförsäljning av bensin- och dieselbilar från med år 2025. Jag tycker det faktiskt är ganska bra. Men om det är inte mycket bra, för att det kommer nog ta lite längre tid. Jag skulle kanske säga 2035 istället, så kan vi ha en sån grej. Men jag säger ganska bra. Och det är också där, bensin och diesel släpper ut mycket skit. Engångsartiklar gjorda av plast ska förbjudas. Jag är inte mycket för förbud, men jag vet att plastgrejer som ligger och skräpar tar ju flera tusen år att försvinna, om inte mer. Så att den tycker jag är ganska mycket, den tycker jag är mycket bra att man ska förbjuda. Starbucks i USA ska ju ta bort sugrör av plast till exempel. Och får vi ner plastkonsumtionen så kanske vi kan rädda lite av miljön i alla fall. Kärnkraften ska byggas ut. Det som är positivt med kärnkraft är att det ger mycket energi. Sverige är ett land som behöver energi för att vi har ganska mycket industri fortfarande. Och vi har inte tillräckligt med vindkraft och solkraft. Och kolkraft känns inte jättebra. I dagsläget så köper vi in kolkraft från Tyskland till exempel. Och då kan vi stoltsera med att ja, men vi har ju solkraft och vattenkraft och vindkraft liksom. Men jorden är ju allas så att säga. Så att köper vi flyttar problemet till Tyskland istället. Problemet med kärnkraften är ju då att bränslet för kärnkraft måste lagras någonstans. Och det är ju flera 10 000 år innan det blir ofarligt. Så det måste ju vi ha en lösning på. Men jag tycker ändå att ja, det borde vi bygga ut. För det är bättre alternativ än tysk kolkraft. Ett skriftligt omdöme i ordning och uppförande ska införas i grundskolan. Ja, det tycker jag. Du kan vara världens smartaste människa, men du skiter i skolan eller kaxig mot lärarna. Då tycker jag det ska stå. Oavsett om det är grundskola eller faktiskt gymnasie eller högskola. Hur du beter dig mot dina medmänniskor tycker jag räknas väldigt mycket. Jag hade ju hellre anställt någon som är trevlig och kan 50% av en sak än någon som kan 100% och är väldigt otrevlig och nonchalant. Så det är ganska bra förslag. Religiösa friskolor ska förbjudas. Ja, det tycker jag. Oavsett vad det är för religion. Jag struntar i om det är en hinduistisk, buddhistisk eller en kristen friskola. Jag tycker inte att barn ska tvingas in i religion. Jag tycker ju, personlig åsikt är ju att dopet som finns inom svenska kyrkan är skit. Jag är döpt. Så att jag fick ingen val att ska jag gå med i svenska kyrkan eller inte. Utan jag hade inget att säga till om. Jag tycker att när barn växer upp och blir 18 år, då kan man få ta beslut om vilken religion man vill tillhöra. Det får man göra innan också. Men det definitiva att du blir inskriven i kyrka till exempel bör ju vara när du är myndig. Dina föräldrar kanske har en åsikt och du en annan åsikt. Och så blir du intvingad i den åsikten vare sig du vill eller inte. Och sen då få det serverat i skolan. Det tycker jag är helt fel. Sverige ska vara ett sekulärt samhälle där religionen har man hemma. I offentlig miljö, ja, där har vi ingen religion utan där kör vi på fakta och liknande. Staten ska ta över ansvaret för skolan från kommunerna. Idag är det så att varje kommun har ansvar över skolorna i området, i kommunen då. Om staten ska ta över ansvaret, jag för mig på 90-talet så var det så. När jag började skolan, var det bättre då eller sämre sen när kommunen tog över? Jag har ingen aning faktiskt, jag har inte jättemycket åsikt i frågan. När man kollar på den kommunala skolan så skulle det vara bra att den är mer streamlinad i hela landet. Oberoende på vilken kommunledning som sitter. Så att jag säger ganska bra. Friskolornas möjligheter att gå med vinst ska begränsas. Vi har ju två olika typer av skolor då. De privata skolorna och sen så har vi kommunala skolor. Jag tycker att en friskola som uppnår kvalitet och ändå tjänar pengar, det är helt okej. För det finns många kommunala skolor som varken går med vinst utan bara förlust och inte har kvalitet. Skulle det vara en friskola som inte har kvalitet och går med vinst, då är det ju fel, självklart.
Men jag tror att det finns effektiviseringar man kan göra som gör att man kan gå med vinst och ha en friskola. Så tänker jag. Därför tycker jag det är ganska dåligt förslag. Arbetsgivaravgiften ska sänkas för företag i glesbygdskommuner. Jag tycker att det ska sänkas generellt. Eller skatten för fåmansföretag. Men för glesbygdskommuner så är du då som sagt 10 pers. Och alla tjänar, vi säger 10 000. Då ska du betala 3 000 spänn extra per person. Och det är företaget som står för. Så det är svårt som det är i glesbygden. Alltså i ställen i Sverige där det är mindre folk. Så det tycker jag är ett ganska bra förslag. Ändra strandskyddslagen så att det blir lättare att bygga strandnära. Och det är då egentligen att idag så måste du ansöka om massa grejer och miljötjosan för att få bygga nära vatten. Det kan vara bra att luckra upp det så länge det inte har en miljöpåverkan, tänker jag. Så att om man gör det lättare utan att det till exempel sabbar den honungslungande miffosparvens häckningsterritorie, då är det bara att köra, tänker jag. Ganska bra förslag. Då kommer vi till någonting som jag tror det kallas Robin Hood-skatten. Omfördela mer pengar från rika till fattiga kommuner. Så vi säger att vi har en kommun som har mycket höginkomsttagare. Då ska den kommunen betala pengar till en fattigare kommun som har låginkomsttagare. Och det är bra och dåligt. För att om vi kollar på till exempel, finns vissa orter där många jobbar men inte bor. Jag skulle säga så här, centrala Stockholm är nog mer som jobbar än bor, för att folk kommer från andra kommuner och jobbar där. Så på något sätt så kan det, egentligen kanske man ska betala hälften där du jobbar, hälften där du bor eller något sånt där, vad vet jag. Men på något sätt så känns det bra att man ger pengar till de lite mer fattigare kommunerna, så att säga. På något sätt gör det, jag vet inte varför. Sverige ska bli medlem i NATO. NATO är då en försvarsallians som skapades efter andra världskriget och egentligen då det som motsatsen där var Warszawapakten och det var Sovjetländerna eller Österblocket som hade. Jag tycker ju att Sverige ska gå med i NATO och då kanske vissa säger så, ja men då blir vi en knähund till USA. Det är vi redan. Och vi har så tajt samarbete med NATO redan som det, så jag tycker att det är ett bra förslag att gå med i NATO. Och det är för att Sverige är ett sånt litet land och vi har inte en tillräcklig militär styrka för att försvara oss mot, kanske inte krig, men till och med provokationer. Att ett land, till exempel Ryssland, provocerar oss militärt. Vi har ingenting att säga till dem. Jag säger mycket bra. Sverige ska lämna EU. Nej, det tycker jag inte. Jag tycker att Sverige ska vara med i EU. För att jag är inte så mycket så här för kollektivism och så vidare. Men tillsammans på något sätt blir man ändå starka. EU tillsammans blir en form av världsmakt mot till exempel USA, Ryssland, Kina. Så jag tycker ändå det är bra. Även om det är ett jävla administrativt härke, det är mycket pengar som försvinner och så vidare, så tror jag ändå det är bra. Och förhoppningsvis kan det utveckla till att bli bättre. Här har vi till att staten ska ta över ansvaret av sjukvården från landstingen. Jag tror ju att det kan vara bra. Att staten tar över ansvaret och vi lägger ner landstingen helt enkelt. För det är mycket politik, det är det ju alltid. Allt är politik faktiskt. Om du har en viss typ av, vi säger så här, du är jätteduktig på cancervård i ett län men sämre i ett annat. Hade det inte varit bättre att ha så här specialistcenter överallt, så att där de är bäst på cancervård, dit skickar vi alla cancersjuka och hjälper dem där. Det kan bli resor och så vidare. Men säg att vi har ett för Norrland, som är väldigt stort för övrigt, jag vet. Ett för Svealand, ett för Götaland. Man får gå efter demografi, alltså antal personer som bor där. Och att staten har hand om det. Istället för att det är småkluttar överallt. Varje region, så att säga, man kan ha regioner då, har akutsjukvård och primärvård. Men att specialistsjukvården finns centrerat där man har den bästa vården på vissa ställen. Och mycket liksom möjlighet att ta emot mycket folk. Det tror jag hade varit bättre, och att staten då på något sätt kan reglera det. Vi säger ganska bra. 32 av 33. Ett tredje kön ska införas för det som varken känner sig som man eller kvinna. Jag vet att vissa blir jätteupprörda av hen-diskussion. Och vissa säger då så här, men hen, det är ju höna på engelska. Ja, då kan jag säga också att barn, det är då lada på engelska. Jag är inte jätteinsatt i hbtq-frågor. Men samtidigt tänker jag så här, spelar det någon roll för mig som person om en annan person känner sig som hon, han eller mittemellan? Det spelar ju ingen roll för mig. Hur drabbar det mig som person? Inte alls. Vill den personen identifiera sig som det? Då är det helt okej. Det är bara att köra. Så att visst, kör. Ska det stå
hen eller they eller it eller vad som helst i passet kör. Det drabbar inte mig och det drabbar väldigt få människor. Utan de personerna som känner så, de får väl ha så, tycker jag. Vad är det för frågor jag prioriterar då? Ja, i statens budget. Jag tycker att försvar och säkerhet, med tanke på hur läget ser ut. Vi har ett rejält hot från Ryssland. De har ändå invaderat Georgien och sen Ukraina till exempel. Jag tycker också att polis och rättsväsende är prioriterat. För att det finns en kriminalitet i Sverige som vi har svårt för att liksom hantera. Den måste hanteras. Sen samtidigt utbildning och forskning. Sånt tar oss framåt. Och jag menar, du som sitter och tittar här är kanske nästa Nobelpristagare. Men du kanske inte blir det om vi inte har tillräckligt bra skolsystem i Sverige. Du kanske kommer på liksom hur vi botar cancer eller vad det nu är. Det vet ju inte jag. Det får vi se i framtiden. Jag hoppas du lyckas i alla fall. Egentligen skulle vi vilja ha sänkta skatter där också. Men nu får det vara så här. Nu ska vi se. Vad ska jag rösta på i valet? Då fick jag 71% på Liberalerna. 66% på Centerpartiet. 60% på Moderaterna. Det var ganska väntat. Jag blir Liberalerna i alla sådana här upp faktiskt. Då ska vi se. Vem ska jag rösta på då? Ska vi välja en kommun? För att de står på olika listor och så vidare. Jag gillar ju personval. Att jag kan rösta på en person som jag vill föra framåt i politiken. Fredrik Askhem, Marcus Lenenius och Fredrik Malm. Fredrik Malm har jag träffat en gång faktiskt. Väldigt trevlig herre. Vad tyckte ni om den här videon? Ni får jättegärna lämna en kommentar. Vad är era åsikter? Som sagt, partisympatier kan vi hoppa över. Utan har ni en åsikt, tycker ni att jag tycker fel gällande en viss fråga, så kan ni skriva det. Men så hoppar vi partisympatisörandet. Det är inte rätt svenska, men vi kör på det ändå. Glöm inte att tumma upp videon. Glöm inte heller prenumerera. Vill ni se mer sånt här, så säg det också. Så ses vi helt enkelt nästa avsnitt. Hej hej!